Hej och välkomna till Control Alt Delete's tv-spelsrecensioner. Idag tar vi oss en titt på Star Ocean The Last Hope till Xbox 360. Menysystemet är väldigt enkelt, men det finns otroligt mycket information samt saker att fixa i det här spelet. Allt ifrån att lära sig till att laga mat, till att skapa sin egen utrustning samt finslipa skillsen man lär sig till sina karaktärer. En hel del text finns även tillgänglig att läsa. Allt ifrån de uppdragen gjort genom spelets gång till ett lexikon om världen du befinner dig i. Så räkna med att läsa en hel del om du verkligen vill sätta dig in i det här spelets djup. Musiken är underbar, symfoniorkestrar med härliga ljud. Inte mycket att klaga på här inte. Möjligtvis blir musiken i striderna lite väl tjatig efter ett tag. De olika världarna du besöker i det här spelet är väldigt vackra, även om det är lite mer av en tecknad grafik. I det aspektet att saker ser mer sagolika ut och tecknade än till exempel spel som Mass Effect eller Gears of War. Spelet kan jämföras med Eternal Sonata, fast jag anser att Star Ocean är vackrare än det förstnämnda. Striden är i real time, det vill säga att du styr själv dina karaktärer utan att behöva förvänta på en mätare som ska laddas upp. Du kan även skifta mellan de olika karaktärerna genom att trycka på LB eller RB-knapparna, som ställer in taktiker som de andra i en grupp ska utföra genom striderna. Det funkar väldigt bra. Det blir ett väldigt flytande fighting-system. Inte mycket att vänta och sådär, utan bara köra på. Ingen strid blir direkt tråkig. Jaha, så vad är dåligt med det här spelet då? Ja, vinklarna kan vara lite störande ibland att få till rätt. Det är till exempel väldigt lätt att springa till en skattkista för att sen få fram en vinkel där du inte ser något alls. Och 2 sekunder senare så blir du överraskad av en fiende som då har övertag i fighten. Även röstskådespeleriet är ganska horribelt. Okej, jag har vant mig nu, men det kunde varit så mycket bättre än vad det är. Det här är ett ganska stort rollspel som inte är för alla. Då djupet för att fixa allt och ta reda på allt samt läsa allt tar väldigt lång tid. Rabbit? It was so round and meaty. Didn't it look yummy?